Hej och välkomna till en ny video, alla mina kära tittare. Idag tänkte jag nämligen så här att vi ska backa tillbaka lite och gå igenom det gångna året. Vad vi hostar kommer på YouTube. Vilka videor som har varit roligast och bäst att spela in. För det är snart 2023. Fredag är det när jag spelar in det här och på lördag är det julafton. Så alltså imorgon. Imorgon är det julafton den 24. Sen är det bara en vecka kvar till, vad heter det, till nyår. Vad heter det, för det är en vecka mellan jul och nyår. Så då blir det under nyår 2023, så därför tänkte jag backa tillbaka och kolla vad som har varit roligast och bäst under 2022 och även prata om lite förväntningar och lite mål jag har under 2023. Vad heter det? Så jag tänkte vi börjar med den mest självklara kronologiska ordning. Så vi börjar med vad som har varit mina favoritvideor detta år. Vad var roligt att spela in, eller den som var den mest annorlunda upplevelsen i alla fall definitivt som vi någonsin har gjort under alla mina 4 år på YouTube eller 3. Jag startade 2018. Kan ni gissa vilken det är? Den videon som har varit mest ont och den som har varit konstig att spela in, det var nämligen när vi åt den starka klubban, kylklubban Nikovic. Så det är nog den mest spännande videon vi har gjort i år. Det var ju hemskt, den var ju inte rolig, men den var inte rolig för oss, men den var säkert rolig för er att kolla på. När vi var på Sävsjöbadet och badade, det var väl en av de roligaste. Sävsjöbadet och badade och bakade polkagris, det var mycket roligt tycker jag. Sen den här allra senaste, vad heter det, när vi var i brottolokalen med Nick. Men ska jag sätta den absolut roligaste videon på topp nummer 1, då är det Sävsjöbadet där. Min sämsta video, eller den jag tycker har gått sämst. Det ska både vara en som har ganska dålig med visningar, en som jag personligen inte tycker är så bra. Det är den videon som har dåligt med visningar och den jag personligen inte tycker går så bra. Det är nämligen, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men det är nog inte många videor som har sett den, för den är inte mycket visningar. När Hugo får handla för, antingen var det 100 eller 150 kronor han fick handla för vad han ville. Anledningen till varför jag tycker att den videon är så dålig är för han var så oengagerad den dagen. Han skulle gå runt och kolla och var lite intresserad. Han gick direkt till den skulle bara tog någonting som han tyckte så bra ut och sen gick och betalade, så det blev lite hipp som happet. Nu när vi ändå är inne på videospåret tänkte jag berätta om den videon som fått mest visningar. Och vad jag menar med mest visningar, då menar jag inte den videon som har mest visningar totalt. Utan vad jag menar med den videon som har mest visningar, det är nämligen den videon som har fått mest visningar i år, alltså 2022. Och den videon som tveklöst leder 2022 på mest visningar är nämligen Badar i Sävsjö, som har nästan 700 visningar. Snart tror jag kan lägga upp den bland korten så ni kan kolla på den om ni vill. Men den leder tveklöst, speciellt med den videon, för den videon är snart 8 månader gammal men fortsätter att växa. Den har lång rövigt, alltså lång livstid betyder det på svenska, så det är lite roligt här. Så kan jag prata om vad jag hade velat uppnå detta år, alltså 2022, som jag inte gjorde. Jag hade hemskt gärna velat nå 200 prenumeranter, det uppnådde vi inte, för det kommer vi inte göra, för jag bara 160, det är helt omöjligt, så det uppnådde vi inte. Ha lite mer planering vecka för vecka, lite längre, några veckor innan vad jag skulle göra, det klarade jag heller inte av. Vad heter det, varje söndag 15:30 hela året, jag tror inte jag har missat en enda gång faktiskt, jag ska vara helt ärlig. Vad heter det, nu är jag prata om vad jag inte var så nöjd med detta år. Om jag ska prata om vad jag är nöjd med detta år, så är det nämligen att jag lyckas släppa en video varje vecka 15:30, en stor bedrift. Nästan 700 visningar på en video, med en bedrift jag är nöjd med. Har lyckats få upp min visningstid på YouTube, har lyckats få mycket mer kommentarer än förra året, har haft mer kommunikation, mer svarat mer utförligt på kommentarer, har fått tillgång till community-fliken. Men nu tänkte jag även säga grafikmässigt vad jag ska ändra på kanalen. Jag kommer göra en ny banner, kommer jag göra. Jag kommer ta en ny profilbild, det ser lite gladare ut, för nu ser jag så himla sur och jag på den bilden. Jag kommer sortera om mina spellistor. Men sen innan, jag önskar er en fantastiskt god jul och ett gott nytt år. Så tänkte jag bara säga, vad heter det? Detta år har jag lagt ut en ny video varje vecka 15:30. Och det kommer jag fortsätta med nästa år. Förutom ett undantag. Den här videon kommer ut på en söndag som vanligt. Så när ni ser den här videon, då får ni vänta 2 veckor till nästa video. För jag kommer ha en paus på en vecka där jag ska planera och lite. Jag vet inte helt exakt när jag räknar med att köra igång full fräs detta 2023 år. Jag försöker att köra igång full fräs.
8 januari ska jag försöka. Ska aldrig en god jul, en gott nytt år. Ta hand om varandra, ni är bäst utan er är ingenting. Så hoppas att vi syns 8 januari var det vi skulle synas. Det var en vecka som helst. Det blir skitbra, glöm inte att tumma upp den här videon om ni är taggade för nästa år. Ha det bäst.